Storyn i början på året var ju att det var dags för Europa och den storyn höll ju också ett tag. Vad berodde detta på och vad är det du ser i Europa kontra USA just nu? Egentligen det som vi såg i början av året var egentligen det att stämningen vände helt och hållet gentemot Europa. När man tidigare varit negativ mot Europa så blev man lite mer positiv och tvärtom hände det i USA att man gick från hopp till lite mer negativa utsikter. Och egentligen så kan man kanske skylla lite på Trumps utrikespolitik och handelspolitik som gjorde det att stämningen ändrade ganska mycket gällande Europa. Men samtidigt så har det ju nu vänt igen och USA fortsätter sätta nya rekord medan Europa laggar. Skulle man säga att USA kanske har toppat? Kanske inte helt ännu kan man kanske säga att USA har toppat. Vi så fantastiska resultatsiffror från USA efter andra kvartalet. Speciellt de här AI-bolagen eller IT-bolagen visade då väldigt stark resultattillväxt ännu under Q2 och massiva planeringar på fortsatta investeringar inom då IT-branschen. Men att det som kanske man kan se som en risk som en icke-dollarplacerare är väl främst dollarn då, som jag tror själv det finns en stor möjlighet att dollarn fortsätter försvagas. Och som en kanske svensk placerare så måste man ta i beaktande den här sämre dollartrenden som kanske är möjlig då under kommande år. Vad är det som gör att du tror att det är dags att byta fokus till Europa här och nu då? Är det dollarn då främst? Det är dollarn också som en orsak, men jag ser att det kommer ske en förändring i Europa på tillväxten också. Någonting som vi inte kanske har sett på nästan 20 år. Och det beror främst på att Tyskland har då ska börja stimulera sin ekonomi. Tyskland som kanske ofta kallas för Europas sjuke man har tillfrisknat här under det här året. Och utsikterna för Tyskland så ser jättepositiva ut. Och jag tror en del av den här stimulansen kommer spilla över till andra europeiska länder också under kommande år. Så läget i Europa ser mycket bättre ut än det gjorde för ett år sedan. När det i USA kanske ser lite sämre ut vad gäller tillväxt under kommande år. Och vad ser du för styrkor med Europa och varför ska man investera här jämfört med USA då? Ja, jag ser styrkan speciellt på grund av den orsaken att Europa är så himla billigt jämfört med USA för tillfället. Och just det att Europa kan överraska positivt när det gäller både ekonomisk och resultattillväxt från och med nästa år. När USA då kanske är redan prissatt på ganska höga nivåer och tillväxten kanske avtar lite. Så jag ser att det finns en stor möjlighet i Europa. Dessutom tycker jag att det som händer i Tyskland nu är något som vi inte har sett på jättelänge. Och jag tror att det kan medföra ganska stora överraskningar vad gäller tillväxt i europeiska bolag under kommande år. Och vad finner vi guldkornen i Europa? Vi kan lyfta fram ett par guldkorn som redan har gått jättebra. Till exempel europeiska banker och europeiska försvarsindustrin som har faktiskt gått bättre än till exempel USAs Mag 7-bolag redan de här senaste 2-3 åren. Och speciellt i år har vi sett en jättestor stegring i sådana här bolag. Så jag ser fortfarande att de här två är ganska starka guldkorn i Europa. Dessutom tycker jag allt som är relaterat till Tyskland ser bra ut. Tyska sådana här inhemska bolag ser intressant ut. Och sen om man tittar mer från en sån här stil eller faktorsynvinkel så tycker jag att värdebolag, det vill säga billiga bolag, ser intressanta ut i Europa. Och sen också småbolag som jag tycker är väldigt intressant i nuläget. Då tackar jag dig så jättemycket Peter Lindahl för denna intervju. Tack så mycket.